Hallå allesammans, Iverson Food här. Idag så ska vi tillaga en av mina favoritfiskar. Vi ska tillaga gösen. Den här gösen har jag köpt hos fiskhandlaren och jag ber alltid fiskhandlaren om att för det första fjälla min fisk. För att det är ganska tråkigt att stå i köket och göra det själv. Man tar baksidan mot kniv och sen så drar man över så får man väck det här fjället. För jag vill använda skinnet på fisken för jag tycker det är så fantastiskt gott. Jag har även bett han just på gösen att ta väck alla fenor och sånt. Han sitter här uppe på ryggen, sitter jättegiftiga fenor där man kan bli ganska sjuk om man sticker sig på dem. Så att jag brukar be dem att klippa väck allting så att det blir så smidigt som möjligt för mig sen att filera. Finns det färdiga filéer kan man självklart köpa det. Men det är lite roligt att göra själv. Man börjar med att tömma fisken, det har jag förberett. Då kör man ett snitt där och så tömmer man fisken, tar ut alla inälvor och sånt. Sen tar man en ganska vass filékniv och så går man in. Snett nedanför huvudet. Ner till ryggraden. Sen vinklar man kniven. Så här gäller det att hitta ryggraden. Så. Och sen följer man ryggraden, trycker ner samtidigt som man för kniven. Och voilà, så har man fått en filé. Och sen har man så lite som möjligt kvar på sin lille fisk. Och det här kan man koka lite fond på. Eller så gör man bara så. Idag gör vi så. Sen ska man ju finliva de här lite grann. Så om vi kommer lite närmare här så ska ni få se. Nu sitter det ju massa ben och sånt här. Och detta ska vi få bukt med. Då går man in med kniven. Kan behöva slipas lite grann. Det brynas. Vi ska ha en liten lektion med slipningen då. Man går in. Sen så får man vara jäkligt försiktig här. Man vill inte få med något massa skinn eller kött och sånt från fisken. Här har vi nu två fantastiskt fina gösfiléer. Den här rätten går att laga med egentligen vilken filé som helst. Men gösen har kommit att bli en av mina absoluta favoriter. Riktigt god smak är det. Vi ses snart, då ser det här lite annorlunda ut. När vi nu har filéerna så här vackra och fina så vänder vi dem på som ligger på mage kan vi väl kalla det. Och sen så skårar vi lite enkelt lätt i skinnet. Och detta är bara för att vi vill få liksom kryddor och sådär och tränga igenom lite. Plus att det går lite fortare att tillaga. Vi skårar. Saltar. Slår in det lite. Saltar på båda sidorna. Och den här rätten är ju inte en sak vi ska laga. Vi ska laga dresserad gös med lök, tomat i persiljekräm. Låter det inte lyxigt för sig. En hel panna, lite olja. Och en ganska rejäl klick med smör. Nu ska vi bryna på de här. För att sen ta upp dem igen. Och sen lägga tillbaka dem i lite grädde och lite lök och lite sånt. Så därför så behöver de inte gå helt klart. Tänk på att trycka på fiskarna lite, annars skulle det lätt att de kurlar ihop sig. Under tiden som de ligger där så kan vi bara skära upp lite lökar. Och de skär jag lite så här, ja, ganska smått. Här har jag valt att köpa de som kallas steklök, för att det är en lite mindre variant som passar jäkligt bra i den här rätten. Titta vad söta de är. Vi tar upp filéerna och lägger dem lite åt sidan, så har det dags att steka till lite lök. Vi slänger det i samma panna. Rakt ner bara. Och de får gärna bli nästan lite så här, få lite färg. Det blir det jäkligt gott. Vi ska även ha lite tomat i denna rätten. Så vi delar lite körsbärstomat på mitten. Citron ska vi också ha. Passa på att dela den. När löken har börjat få lite färg så kan vi sänka plattan lite och så i med tomaterna. Och de ska vi bara precis kasta runt innan själva magin händer då vi häller på grädden. Jag har låtit grädden koka ner en aning. Vi kommer tillsätta lite citron och färsk persilja. Och det är ju så här, jag tjatar varje video med att låt era råvaror tala. Och det är precis det man gör i en sån här enkel rätt. Vi har lök, vi har lite tomat, vi
Vi har färska örter i form av lite persilja. Och så har vi lite salt och peppar. Alltså, det behövs inte mer. Vi låter den dansa i. Så låter vi fiskarna dansa i. Eftersom att vi inte lät dem gå riktigt klart så ska de nu få koka klart och bräsera, som det kallas. Bräsera är när man kokar någonting i vätska. Något stekt alltså, när man bryner på någonting sen låter det koka i vätska. Idag i form av 40% i kärlek. Lite salt. Och peppar. Och sen smakar man av. Och sen är det dags att lägga upp. Maten är klar, mina vänner. Fisken har fått ligga där nu i och brisera i kanske en 6-7 minuter tills den har gått klart. Vi lägger upp en sån på tallriken, lite kokt potatis. Och sen toppar man med det här goda. Med löken och den fina såsen som har kokt ihop i form av grädde. Lite tomater. Lite persilja. Bräserad gös med lök, tomat i persiljekräm och så lite kokt potatis till det. En av mina absoluta favoriträtter faktiskt, framförallt fiskrätter. Det smakar inte fisk och det är det som är tricket. Tyckte ni om det här, tryck jättegärna på like, subscribe jättegärna på Iverson Food-kanalen. Vill ni ha receptet hittar ni det på iversonfood.wordpress.com eller på ICA Maxi Kristianstads Facebook-sida. Arrivederci!